Jag tyckte det var klockrent. Var fan ska vi landa då? Ja. Chio, du är bra på det här. Vart ska vi? Ja, det låter bra, det låter bra. Nej, vi klarar det där. Oj. Nej, du bara, nej, jag tänker fan landa där. Ja, helt annanstans. Ja. Alltså, jag förstår inte hur den här fysiken funkar. Man så här, hoppar av fallskärmen, då flyger man fram som fan. Ja. Ja, jag springer i luften. You're clear to engage all targets. Ja. Och sen nu jag öppnar första dörren här så bara pff. Jaha, fan vad bra. Och Habbo, han ska ta sönder massa fönster. Den är ingen som är ju. Objectives updated. Move to the next location. Jag har en snart. Nice. Objectives updated. Move to the next location. Men vad fan är du då, Halebly? Ja, du är här. Varför är... har du blivit skadad? Är det någon som har skjutit på dig? Nice. Gamingfar. Ja. Jag hade inte fullt. Ja, men ta en till här. Ja, jag har en extra. Ja. Aha. Tack. Ja, två extra. Uff. Jag höll på att få den där i huvudet. Jag tror det. Så. I see the device. I see the device. Ja. Jag har tyvärr ingen. I'll go this way. All supply boxes found. Solid work. Anybody need this? Ska vi ta bountyn eller? Jaga nu. Om inte så får man ju en liten inblick vart de är någonstans. Jag borde se.
Ja, jag tog det. Vart sköts det? Ja. Ja, jag tänkte upp stora torket. Åh, nice. Någon drog. Och märkte att fan, nu skjuter de på. Drog. I'll check around here. We are inside the circle. Get ready for coming. Serum, eller? Jag har dragit bort till kassan nu igen. Snyggt. Nice. Ja, jag hör någon mer, jag hör någon mer. Jag hämnades det i alla fall. Det är bra. Your teammate lost the fight. Now they return to base. Jag springer mot er nu. Gaming farfar. Fan, jag kan vi drar till affären. Jag kan köpa tillbaka. Det var en 8-8. Ja, vi har en kille här någonstans bara. Ja. Rakt söderut, typ 40 meter. Ja, det är två stycken. Säger heartbeat-sensorn i alla fall. 28 meter yes. Mot... Jag sitter säkert i det där huset. Ja. Ja, jag tror det också. Det är inte igenom. Det är tre stycken här. En downa en och sväng. Downa en typ. Det ligger en knockad i mitt hus här nere någonstans. Okej. Oh, satan, vad var det där? Jag springer in i din i huset. Du skjuter nu utifrån. Ja. Ja, där jag ser en rör. Är han där? Ja. Teammate has been cleared for redeployment. Ja, det var han som var knockaren som blev eliminerad. Ja, det var typ.
Där. Här. Så om jag skjuter här. Kommer här. Jaha. Ja, är du... Downa den här nu. Snyggt, snyggt. Finisha. Det är en till, ja. Han måste ju vara på taket. Ja, det kommer två till. We are inside the circle. Get ready for incoming. Nu har vi två stycken där på förvåningen. Åh, bakom, bakom, bakom. Åh, fuck on, fuck on. Ah, fuck. Det var synd, det var synd. Ja, eller hur? This is the gulag. De borde göra en gulag någon gång att man bara får fistfighter. Det är ju lite mer fängelse. Jag är själv i min gulag här. Det är inga som fightar, så jag springer själv här uppe. Aha. Här jag får är... vänta på att det kommer någon. Här fightas det faktiskt. Oj. Nu är det. Så, nu kommer jag. Ja, det hände mig och Shio. Vi bara stod och väntade. Så bara, nej. Oh, ja. Victory rest on your shoulders. Finish the mission. Åh, oh, fan. Inget för dig, Jonas. Nej! Jag var stundad, jag tog han. Du har ju ett loadout drop precis nedanför. Ja. Var det inte... Jag chansar. Kolla nu. Varför landade du inte framme vid den? Ja, lätt för dig att säga. Nej, valde jag fel loadout? Aha. MP5 och AX5. Ah, ja. Jag valde ju fel nu. Men, men. Jaha, vart ska vi? Ta den där scavengern här. Ha? Eller den där borta. Du får välja. Ja, en var. Du måste ta allihopa, så kan du köpa tillbaka oss allihopa. Där hade du ammolåda, så vet du. Tack. Varsågod. Men hur fan kom vi upp på taket? Rakt fram. Fortsätt då, åt andra, vänd dig om. Fortsätt fram då, och så vänster in i hålet. Ja, ah, där. Supply cache identified. Marking location now. Det är vänster, är den. Ja, det var ju långt jag kom. Mm. Nej, men den är ju... taket. Hur fan där kommer jag? Där hade den. Ibland kan man parkoura runt. Det kan finnas en ställe som jag kan hoppa på grejer. Annars får du gå upp på det höga huset där. Till vänster. Titta uppåt när du hoppar. Upp mot kanten när du hoppar. Nej. Det är så jävla... Ja,
Är jag? Oh, ja, det är jag. Det är bara ett streck än så länge. När det är tre streck då får du... Du sprang förbi stegen. Ja, jag märkte det. Passa på att ta en kista. Nej, nu, ja, men jag hoppar ju fel. Tyck. Och du är klar i alla fall. Ja. Jävla tur, Anna. Ja. Vänster. Men vad är närmsta? Ja. 100 meter. Jag kommer ju köpa ut den som är längst upp, va? Nej, det går inte. Jo. Jag måste säga, jag är lite förvånad över hur lite folk jag träffar på. Mm. Nu jag... Jag kör bara så stenhårt på de här objektivs nu bara för att få ihop cash. Var det en gasmask där? Va? I lådan. Ja, där. Åh nej. Nu kan du köpa ut en till. Ja, det är bra. Ja. Folk tillbaka. Jesus Christ. Jag tryck på taket. Wow, springer några som skjuter på dig. The enemy lost track of you. You're safe. Och folk i huset. Halo Blade, han drog Jonas, vet du. Vänster. Du häng med honom. Nej, fan, ska vi inte... Ja, men det har springit i affären här bakom det. Jaha. Ja. Ah. Ja, jag fick komma tillbaka. Alltså det skulle vara så sjukt om vi vinner nu. Ingen team wipe. Nej, ingen team wipe. Varsågod. Ja. Gas is moving in. New safe zone located. Undrar vart hans team var. Ja, jag har ganska bra med plates. Men jag skulle kunna... Jag har fan 7 och 5. Vad ska man köpa för något? Enemy UAV overhead. Jag köper en sån där. Jag tycker ändå om det. 50 remaining. You're halfway done.
Och akta Hilo. Ja, de drog iväg. Och jag springer upp på taket. Ja, vi såg, det var två personer som... I det huset. Och där springer... Jag fick in några skott på honom, men... Nej, jag missade granaten. Jag lyckades få in en granat. Jag tog bort skölden på någon. Ja, jag har också 5 plates. Ja, okej. Han ligger kvar där i det där lilla huset där. Toppar ut två stycken här. Tog då, team white. Va? Va, vänta, kom inte, oh fuck. Jag kom på. Han är precis under oss, en kille. Ja, team wipe. Get up now. We got gas inbound. Safe zone relocated. Jag har en affär här. Oh fuck. En är down runt hörnet. Jag sätter bara en där, så får vi se här. En till down. Flera borta. De är inne i den här precis här. De är inne precis här. Åh jävlar, de ligger precis runt hörnet där. En innanför där. Bakom. Jävlar. Jag har ingen aning var jag ska ta vägen någonstans. Jonas, du tar på dig gasmassa, springer ut och köper ut oss. Ja, det skulle vara. För den är precis utanför cirkeln. Två stycken vi är. Två i stycken huset. De rör sig lite bortåt. Ja. Nej, fan också. Jag har. Ah, shit. Men
snyggt. Snyggt. Vad fan är den sista då? Ja, det tar en gasmask. Vad fan är det? En gasmask. Nej, det var shotgun ammo. Vad fan är killen? Han sitter, han är där uppe någonstans. Uh-huh. Nej. Fan, andra plats död då. Ja. Ja, satan. Good job.